Vill ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepsilon.se. Hej, det här är nyheter från VK. I helgen öppnar Umeås sport och motion upp i Umeås nya badhus. Men redan idag fick VK komma in för att smygkika på hur det ser ut. Och i de nya lokalerna är även barnen välkomna. Vi ser att det behovet finns. På vår anläggning i Utopia så har vi en strikt 16-årsgräns och har hållit väldigt, väldigt hårt på det. Och nu när den här möjligheten uppkom att få öppna i navet så såg vi det som helt naturligt att även tillåta dels ungdomsmedlemskap från 11 år men också föräldrar som behöver ta med sig sitt barn. Så har vi ställt i ordning en yta där barnen kan vara under tiden mamma eller pappa tränar. Det här är dock alltid under mamma eller pappas ansvar. Umeåbutiken Key tar nu ett nytt steg och satsar på en större inredningsavdelning. Bakom en av kollektionerna som kommer att säljas i butiken står två Umeå-studenter. Det handlar om 8 olika möbler i enkla former. Hör mer om möblerna i inslaget. Trodde du att surströmmingen bara hörde hemma på trädgårdsfesten? Ja, då hade du fel. Tillsammans med Havtorn, Västerbottensost och andra lokala smaker intar nu surströmmingen à la carte-restaurangen på Vasaline i höst. Menyn har tagits fram av stjärnkocken Mikael Björklund och VK fick ett snack med honom när det var dags för provsmakning. Hör intervjun på vk.se. Men det är inte alla som njuter av surströmming. När umeboende Malin Jonsson i helgen skulle bjuda sin hund Ella på delikatessen fick hon erfara att smaken är som baken. Filmen som nu sprids på Facebook har blivit viral. Mer om det jag tagit upp i VK100 och längre inslag hittar du som vanligt på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses.